Ja, vi ska avsluta med yoga. Inom sjukvården kan man faktiskt numera få yoga utskrivet på recept av läkare. Och många dagis och skolor har det på schemat. Och det låter ju toppen kan man tycka. Linda Berglind, var sitter du där? Men du har ju barnbarn som går på en skola i Stockholm. Och där man hade yoga på schemat. Och det här har fått dig att anmäla skolan till Skolinspektionen. Nej, det har det inte fått. Okay. Jag har jobbat med de här frågorna säkert i 25 år. Och arbetat med andliga varudeklarationer. Okay. Så jag, du har inte anmält? Jag har anmält, men jag ska berätta varför jag har anmält. Jag har arbetat med andliga varudeklarationer. För att jag har ju sett hur de österländska metoderna har kommit in både i vård och omsorg. Där mindfulness-meditationen, tredje vågen terapier, yoga och hinduistisk mantra-meditation. Men hur är det kopplat till religion tycker du? Man ska inte egentligen tala om religion, man måste tala om andlighet. Mm. Och vi pratar mycket om andlig varudeklaration. Och nu när jag såg att yoga kom upp, och jag vet också att mindfulness har kommit upp i många skolor i Sverige, så gick jag in, för jag tittade på de här sakerna under många år, och jag såg ju då att den barnyogan i Sverige är inte alls neutral. Utan är den har tydliga österländska rötter. Okay. Och jag gick in och tittade på Filippas barnyoga. Ja, Filippa är ju här. Det är du som har blivit och jag gick in och tittade på Kids Yoga Foundation. Mm. Jag har gått in och tittat på Yoga Alliance. Jag har tittat på barnyoga.com. Och jag har sett då att barnyogautbildningen... Nu ska jag bara säga något snabbt här. Ja, för sen skulle jag vilja att Filippa fick komma in där. Nej, men jag vill säga först varför jag gjorde det då. Ja. Då såg jag att småttingarna fick yogasutras, alltså vedaskrifterna. Ja. Sjuåringarna fick sån här karma-träning och sanskrit. Och det är då religiöst? Det är direkt från hinduismen. Ja. Och tonåringarna. Ja. Men jag måste komma tillbaka lite. Nej, vänta lite. Okay. Vet du vad? För det är du som har yogat på skolan med barnen. Är det så att för dig är det religiöst att göra yoga? Nej. Ingenting. Inte alls, nej. Jag har yogat de senaste 12 åren och jag har aldrig upplevt det som något religiöst. Jag har aldrig haft en lärare som har pratat om någon religion, inga gudar, ingenting sånt. Så att för mig är det inte det, och det jag förmedlar handlar inte om religion. Okej. Okay. Och Sivert Öhan, välkommen hit. Jag vet att var efter en behandling för din diabetes? Ja, jag fick en behandling på det stora fina akademiska sjukhuset i Uppsala. Ja. Och det var rätt så fascinerande. Dels då att möta den här ganska kritiklösa annonseringen utav yoga som metoder i olika sammanhang. Jag gick runt faktiskt bara för att studera det här. Mm. På cancerkliniken så fanns det då speciella erbjudanden för yoga för män, och så skulle man få hjälp av det. Och går man på någon annan klinik så var det gruppterapier i yoga och så vidare. Mm. Och i mitt fall då så handlade det om att rehabilitera en diabetes på ett bra sätt. Mm. Och jag vet ju att motion är väldigt bra. Ja, jag vet att rörelse är oerhört bra. Viktigt. Och i den här kursen som var så plötsligt så kommer en sjukgymnast med ett vanligt gult recept. Akademiska sjukhuset står det. Jag tycker liksom det är, redan där är det något konstigt med akademiska sjukhuset. Alltså vetenskap och beprövad erfarenhet och sånt där som vi pratar om. Och så får jag yoga. Ett recept på yoga. Ja. Och det har jag med mig här. Visserligen inte gula versioner. Men vad är det då du menar? För jo, du kan, då så reagerade jag där. Du ska motionera. Men du tycker, är det men jag reagerade ju på det här och så säger jag till den här sjukgymnasten. Ja, men för mig är yoga religion i väldigt hög grad. Och jag vet att väldigt många människor inte ser det så. Och jag respekterar att du inte ser det så. Och jag vet att för många människor kan det vara betydelsefullt. Men för mig är det så. Mm. Och för många människor, börjar man då studera lite grann kritiskt vad yoga är. Mm. Då blir jag ändå mer befäst i det. Och då säger jag till henne, ja men i så fall tycker jag väl att vi... Då kan du väl skriva ut ett recept på förbön i domkyrkan istället. Och vi blev ju häftigt osamt hon och jag i den här debatten då. För det var ju inte alls det gällde. Nej, jag förstår det. Men vänta lite bara. Carl-Johan Rebinder, jag vet att du har ju studerat yoga för och även utövat det mycket och sådär. Tillkallar du gudarna när du sitter där? Och, Nej, det har ingenting med gudar att göra. Det finns naturligtvis en mängd olika typer av yoga. Mm. Och det finns naturligtvis, för att det finns miljoner typer av slags yoga. Det finns kundalini-yoga, hatta-yoga, ashtanga-yoga. Det finns tusen miljoner olika slags yoga. Men var det hemma då i skolan eller inom vården? Det här handlar ju bara om att skapa harmoni i kropp och själ. Ja. Det handlar om en fysisk träning som är lugnande, som inte stressar kroppen. Okay. Det är en ren hälsogrej. Ja. Och men det här att, om man, säger att man kan skriva ut förbön. Ja, men det är ju trams och nonsens naturligtvis. Det, det, men det,
det gör han ju bara som en poäng. Därför att det någonstans är ju så att yoga, det är ju bevisligen så fungerar det medicinskt. Okay. Men förbön fungerar inte medicinskt. Det fungerar väldigt bra medicinskt också vetenskapligt. Så i så fall det gör det lika bra som yoga, tror jag egentligen. Nej, det gör det inte. Det finns engelska undersökningar på förbön. Och man har gjort mycket forskning på det. Det fungerar inte. Det finns forskning på det. Okej, vi kan ta den diskussionen sen. Men du kan inte 1000 patienter varje år som kommer på våra rehabiliteringsprogram. Ja. Men Sivert, vad ville du säga? Är de andliga rötterna. Det är de som människor rötterna. frågar efter. Sivert. Ja. Vad jag är förvånad över det är att vi så kritiklöst har accepterat den här yoga-explosionen som är i Sverige. Du kan inte läsa en veckotidning, jag får prata för dig. Inte en veckotidning, inte en söndagsbilaga, inte en vanlig tidning, till och med vanliga Expressen eller Aftonbladet, så får du recept, matrecept för att äta yogamat med lite extra grönsaker och pastinak. Det är löjligt. Och sen ska du sitta då liksom med dina ställningar och dina ben i korsen. När det finns överhuvudtaget hur många metoder som helst som hör till vår egen kultur. Kan du inte fatta det om du ser yoga. Vill du andas så kan du gå till musiklärare. Yoga har ju funnits i västvärlden sedan 1800-talet. Det är ju väl beprövat. När blir det någonting vår kultur? Jo, det är väl beprövat och det har funnits i minst 3000 år. Kristendomen är ju också en österländsk import. Du har den buddhistiska yogan och du har en massa andra. Också en och i alla sammanhang så handlar det om att själen ska nå sitt mantra på något sätt. Va? Ja, själen ska nå fram. Harmoni. Ja, visst. Ja. Och det finns religiösa, mycket religiösa inslag i det. Och då är det väldigt intressant. Ja, du ser dem. Ja, men det är ju lustigt att bara jag ser dem. Du tolkar det så. Ja, men det är så skönt. Jag har utövat skrattyoga. Vad sa du? Jag har utövat skrattyoga. Det här är ett sätt att liksom bli gladare. Det är inte religiöst. Det är så långt ifrån religiöst man kan komma. Det är klart du rekommendera det. Jag tog ut på nätet bara. Men inte läsa långa yoga för underlivet och urinblåsa. Jag kan få yoga hemma. Jag kan få yoga vid PMS. Jag kan få yoga vid dålig balans. Och utmaning, utmattning. Jag kan få yoga vid värmestrålning. Bullshit är det frågan om. Ja, och det är då andra säger att bönen fungerar också. Jag säger återigen, kristendomen är också en orientalisk import. Filippa, vänta lite. Filippa, vad tänker du just nu? Du är dålig teolog dessutom. Nej. För nu har du ändå fått lite fakta från att yoga kan... Ja, men det upprör ju uppenbarligen vissa troende. Absolut, engagerar jättemycket. Och det enda jag kan gå tillbaka till är min egen upplevelse av det. Och det är resultatet som jag ser i de barn som jag jobbat med och att det är oftast väldigt, väldigt uppskattat. Mm. Och vilka resultat menar du då? Vad det ger för resultat? Alltså... Resultat, framförallt som jag får höra från lärarna efter att vi har kört yoga, att det är lugnare stämning i klassrummet, över tid att de får en större självkänsla, ökad självkänsla. Inte det, du har ju barnbarn, det blir lugnare i klassrummet, skön stämning. Det handlar inte egentligen om det, för det kan lika gärna vara placebo. Barnen kan vara tillsammans med en hund, de kan få komma ut och gå, de kan få läsa sagor. Det är väl också jag tycker att man måste få dem, lyssna, man måste få de andliga rötterna varudeklarerade. Och när man tittar på barnyogautbildningen så är inte den neutral. Vi har ju tittat igenom de här utbildningarna och sett att då ska man lära sig tantra, energi. Man ska lära sig de olika energierna. Men Linda, ska... om Filippa säger att hon inte använder det, är inte då som att ha en skolavslutning i kyrkan? Om man inte liksom använder, om man inte har bönerna, inte sjunger man måste, sångerna. Därför att skollagen säger att man inte får påverka barnen religiöst. Men om hon inte gör det då, Filippa? Nej, men det här är, det här är en andlig dimension. Det finns inget konfessionellt i det här. Vad sa du? Man vet inte om Filippa gör det. Nej, vi vet ju inte det. Och vi vet inte hur det här fungerar i verkligheten. Vad jag talar om det är att vi måste ju ändå kunna prata öppet om det här och rötter och så. Jag har själv barnbarn på en av de skolorna som är aktuella. Och det är viktigt att inte de kommer i kläm. Och de mår säkert bra av det här. Men de måste ju också veta vad det handlar om. Och därför ställer jag det här på sin spets och säger gärna förbön i domkyrkan då, men skulle de skriva ut det, då skulle det komma någon ombudsman någonstans ifrån och säga att det vore alldeles felaktigt. Alltså, nu har inte politikerna med det. Skolborgarrådet i Stockholm säger att om det är så att den här anmälan då, att hon ska kämpa emot att det ska finnas kvar yogan i skolan, det är bra. Han som är nu grundskoledirektor, eller han sa ju nu i sitt inlämnande,
för den här Östermalmsskolan att yoga har en spirituell dimension. Mm. Och spirituell betyder ju andlig, och den behöver varudeklareras. Så all andlighet måste varudeklareras. Jag skulle vilja säga att yoga har en spiritualitet i sig, eller en andlighet, men för mig är inte det samma sak som religion. Men kan man inte fatta om det uppfattas som det, om man säger att det finns en andlighet i det? Jo, om man är okunnig så kan man förstå. Så kan man tro det. Du säger okunnig. Jag jobbar extra hårt. Jag lyssnade på ett inslag i CNN alldeles nyligen, och det är ungefär likvärdigt med Sveriges Television i trovärdighet. Och de hade då ett reportage ifrån hinduistiska associationen i USA och i New York, där de går till storms mot den här västerländska slarviga användningen utav yoga, som de menar. De hävdar bestämt just andligheten i yoga och religionen i yoga. De vill till och med ta, de säger, om ni förnekar det, säger de, då kan ni ju byta namn på det här och kalla det något helt annat i så fall. Eller? Om det inte finns någon som helst anledning. Ja, men det kanske är lite slarvigt då här att vi inte riktigt fattar vad det är vi ger oss in på med yoga. Det intressanta är att indiska staten har ju dessutom gjort all yoga till public domain, så att vem som helst kan använda det. Jo, men de säger också att det är religion, det är hinduism. Ja, de tycker det. Yoga fortsätter efter snack med Jocke Lamotte, så gå till datorn om ni inte redan är där. Vi ses nästa torsdag. Mina herrar, vi ses nästa torsdag. Hej då.